Bosse Larsson och en fullvuxen publik som får önska sina tv-favoriter. Night in States of America. Bosse Larsson trollar fram de gamla som nya. Och vad sägs om en äkta Brandelius? Eller kanske något mera finstämt som Göran Sölscher? Kanske just din favorit dyker upp i kanal 1. Missa inte tiden klockan 17, kanal 1, söndagen. Ja, och så har jag det att berätta att efter Dallas som kommer nu så får vi träffa en av upphovsmännen till Spader Madame, nämligen Hasse Alfredsson i hans nya roll som Skansen-chef.